namn är Daniel Svärd och jag har glädjen att sitta hos professor i statsvetenskap Anders Ulin. I ditt täta bibliotek här, fyllt med svåra begrepp och intressanta titlar. Men du har inte läst allt som ligger bakom oss? Nej, det kan jag ju inte påstå att jag har gjort. Även om jag har läst en hel del. Ja. Och du har skrivit en hel del också. Indonesien, Rysslands demokratiseringsprocesser och mycket om Asien. Ja, det stämmer. Du var i Nordkorea redan 89. Ja, fast inte för min forskning. Utan det var en ren turistresa kan man säga. Ja. Men innan turismen var uppfunnen där kan man ja, säga. Ja, en mycket speciell turistresa. Hur var vägen in där? Ja, det var jag och två kompisar som reste runt i Asien, i Kina framförallt. Och hade fått nys om att det kanske fanns möjlighet att besöka Nordkorea också. Och av någon anledning så lyckades vi få ett visum för en veckas vistelse där. Som kanske de första individuella turisterna överhuvudtaget som släpptes in i landet. Som alltså inte tillhörde någon arrangerad grupp. Så, och visste inte då att du var blivande statsvetare? Det visste de inte, nej. Och det visste jag väl knappt själv heller den tiden. Hur var Nordkorea på den här tiden? Ja, det var ju och är ju fortfarande ett väldigt slutet land. Intrycket var ju i alla fall när det gäller huvudstaden Pyongyang, ett ganska modernt industrialiserat samhälle. Påminner mer om Östeuropa än många delar av Asien vid den tiden kanske. Men samtidigt absurd personkult kring ledande. Ja, det var ju den dåvarande presidenten Kim Il-sung. Han var med om födelsedagsfirandet. Kim Il-sungs födelsedag också. Helt absurda massmanifestationer. Du har inte blivit firad så på någon födelsedag? Det har jag inte blivit, nej. Och runt den här tiden så får nästan demokratin sin peak. Människor, när Sovjet faller samman så blir liksom baltstaterna och hela Östeuropa blir det en gryende tro på demokratin. Mm. Och det är någonting som jag observerade på den här resan. För det var inte bara Nordkorea jag besökte 1989 utan jag reste runt nästan hela året då i Asien. Allra mest i Indonesien. Var där ungefär ett halvår. Så hela den här händelseutvecklingen i Östeuropa med murens fall. Mm. Kommunistregimernas sammanbrott, den upplevde jag via indonesisk media ofta väldigt sporadiskt eftersom jag reste i vad ska man säga, avlägsna delar av Indonesien också på yttre öar där det var väldigt lite media. Men det gav ändå upphov till vissa idéer. Och det är öarnas rike. Hur många öar består i Indonesien då? Ja, 13 000 öar kanske. Mm. Det var några kvar. Jag har några kvar att besöka, ja. Men under den resan så gav det upphov till lite reflektioner och tankar kring hur de människor som försökte få till stånd en demokratisering i Indonesien då, som vid den tiden var en ganska brutal militärdiktatur. Suharto hade greppet. Och hans fru kallades Mrs. 10%. Just det, med hänvisning till korruption då, att 10% av alla ekonomiska transaktioner skulle tillfalla presidenthustrun. Men det blev ännu mer efterhand, så det var lite under. Ja, kan man kanske säga. Ännu fler procent. Det var kanske ännu mer. Nej, det var ju en genomkorrumperad regim och en med ganska brutalt förtryck mot befolkningen i allmänhet och i synnerhet mot ockuperade områden som Östtimor och Västpapua. Som jag besökte då också 1989. Men det som ändå gjorde intryck utifrån min senare doktorsavhandling. Det var väl hur människor i Indonesien talade om vad som hände i andra delar av världen. Vad som hände i Östeuropa, murens fall. Tidigare precis när jag lämnade Kina och åkte till Indonesien så ägde den här massakern på Himmelska fridens torgrum. Mm. Och det var också någonting som diskuterades i Indonesien. Några år tidigare hade man haft den här
people power i Filippinerna, Indonesiens grannland, när den också väldigt korrumperade diktatorn Ferdinand Marcos tvingades bort från makten efter massdemonstrationer. Och det funderade jag också över, hur påverkade det de som strävade efter demokrati i Indonesien? Och det gav inspiration till den doktorsavhandling jag sen skrev om den indonesiska demokratirörelsen och hur de reagerade på händelser om världen och tog till sig idéer utifrån, så att säga. Och nu är det en gammal möbelhandlare som president i Indonesien. Indonesien, ja. Det är en intressant utveckling. Den första indonesiska presidenten som inte har någon som helst bakgrund i den politiska och militära eller ekonomiska eliten heller för den delen, utan en ganska småskalig möbelhandlare som slog igenom politiskt som en skicklig guvernör i en mindre stad, Solo, och som därefter blev guvernör i huvudstaden Jakarta. Och han hade en helt ny politisk framtoning med lite Obama-likt. Lite Obama. Det var change, det var förnyelse och det var ut och prata med vanliga människor och få saker och ting i order. Lite populistiskt. Men han blev väldigt populär och han fick mycket gjort. Och övertalas sen att ställa upp i presidentvalet också. Ett av de stora politiska partierna ställde sig bakom honom. Och han vann då presidentvalet också. Sen är det ju... Precis som Obama, det var inte så lätt att få till change på det stora planet. Nej, precis. Utan... det finns väl en ganska utbredd besvikelse med Joko Widodo, som han heter nu i Indonesien. Många av de som stödde honom tidigare tycker att det har inte hänt någonting egentligen. Han har inte lyckats genomföra några stora reformer. Och idag har jag varit på föreläsning hos dig. Ja, just det. Om demokrati. Demokrati och demokratisering. Vad betyder demokrati? Folkstyre. Ja, det frågade jag studenterna också vad de tyckte. Och det fanns ju många olika förslag där vad demokrati egentligen innebär. Och bokstavligt talat så är det ju folkstyrelse. Styrelse av folket. Demos är folk och kratos är styre. Grekiska. Och när uppstår det här i tiden? Ja, går man tillbaka till atenska demokratin första, men det var ju en väldigt begränsad form av demokrati som bara berörde de fria männen, så att säga. Kvinnor och slavar var då exkluderade från demos. De räknades inte som en del av folket. Så det är ju snarare någonting som har... Finns det ännu längre tillbaka i tiden man hittar liksom stammar och samhällen som har demokrati begreppet i sig? Ja, det beror lite på hur man vill vända och vrida på demokratibegreppet. Men det kan man säga. Det finns de som, om vi nu återvänder till Indonesien, som har hävdat att det finns en väldigt lång historia av konsensusbeslutfattande efter överläggningar och samtal på bynivå i Indonesien. Och på många andra håll i världen också. Så att det finns den typen av vad man skulle kunna säga, demokratiska inslag. Också utanför en västerländsk, så att säga. Och Indonesien just, det blir en koloni av holländska företag och sedan med holländska staten. Innan japanerna invaderar. Ja, det är ju historien och... sen ett blodigt självständighetskrig mot holländarna efter den japanska kapitulationen. Så det var först 1949 som Nederländerna erkände sig besegrade, så att säga, och Indonesien de facto blev självständigt. Och kan man ha en demokrati här samtidigt som man har förtrycket någon annan där, så att säga, man har kolonier? Det blir en problematisk helhets. Ja, det är det ju. Och kolonierna är ju per definition inte demokratiska, så att säga. Det är ju ett väldigt auktoritärt form av styre av kolonier. Och demokrati, hur ser det ut framgent? Världsutvecklingen för demokratin?
Ja, man kan väl säga att kring 1990 och så var det en väldig optimism kring demokratins framtid. Sovjetunionen bröt samman, de kommunistiska diktaturerna i Östeuropa. Vi hade en rad demokratiseringsprocesser på många håll i världen. Och det fanns ju forskare som talade om att det här var historiens slut. Och den västerländska demokratin hade segrat en gång för alla. Riktigt så har det inte blivit, utan det har ju visat sig att väldigt många av de länderna som forskare sa var genomgick någon form av transition till demokrati inte alls blev demokratier, utan någon form av hybridregimer, hade många auktoritära drag fortfarande. Och den allra senaste tendensen är ju snarare att vi ser en avdemokratisering i vissa länder som Turkiet. I Europa har vi ju Ungern och Polen där man har där demokratiskt valda regeringar har fattat beslut som leder bort från demokratin, kan man säga. Och när du lektor på Södertörns högskola så började du studera just Ryssland, Baltikum, demokratiprocesser. Och du skriver en lite grå bok här. Inga färgbilder. Inga färgbilder alls. Men... Vad leder dina studier fram till här? Vad får du för liksom slutsatser? Ja, det är en studie av framväxten av ett postsovjetiskt civilsamhälle. Och civilsamhälle är ju då ett begrepp som samhällsvetare brukar använda för vad ska man säga, ett föreningsliv och organisationer och rörelser som i någon mening är fristående från staten men som inte är vinstdrivande företag. Så man talar om att det kanske finns ett politiskt samhälle där politiska partier och så strävar efter regeringsmakten, och så finns det ett marknadssamhälle eller ett ekonomiskt samhälle där vinstdrivande företag finns. Och gör en treenighet ja, precis. Samhället. Kan man säga. Och så finns det då det här civilsamhället där människor organiserar sig relativt oberoende av både stat och ekonomiska intressen. Men ändå sammanblandat med till viss del med de här andra samhällssfärerna. Och föremålet för den här studien var ju då egentligen vad händer efter Sovjetunionens sammanbrott och nedmontering av det kommunistiska systemet. Vad hände med civilsamhället då? Och jag kunde väl se här att dels så var det flera av de organisationer som fanns under Sovjettiden, massorganisationer då, som var en del av kommunistpartiet, kvinnoorganisationer till exempel och liknande, som till viss del levde kvar. Och i vissa fall var det till och med så att den typen av den gamla formen av föreningar och organisationer hade bättre folklig förankring och fler medlemmar och stöd, inte minst på lokal nivå i olika provinser i landet. Medan den nya formen av civilsamhälle, som väldigt mycket var en produkt av internationellt bistånd, alltså bistånd från västländerna till mänskliga rättighetsorganisationer, kvinnoorganisationer, miljöorganisationer och liknande, ledde till att det skapade sådana här NGOs, så att säga, non-governmental organizations, som i och för sig kanske många gånger gjorde ett väldigt viktigt arbete och behövdes i det postsovjetiska samhället, så att säga, men som också tenderade att vara helt beroende av bistånd utifrån och inte ha någon folklig förankring eller stöd inom. Och då är en fara, för då slocknar man när det externa stödet är slut. Ja, det gör man ju i så fall om man inte har lyckats få någon folklig förankring lokalt. Och vad kunde gått annorlunda då? Hur kunde verkligheten tagit en annan väg i Rysslands efterdyningar? Fanns det någon annan väg som du såg, eller? Ja, jag tror att det finns alltid andra vägar, så att säga. Det är inte så att något land är predestinerat att gå en viss väg. Inte ens Aten eller Rom? Nej. Varg?
framtiden? Jag tror inte riktigt att det finns bara ett alternativ. Utan det finns nog olika möjligheter. Men det är klart att talar vi om Ryssland så har ju förutsättningarna varit tuffa naturligtvis med tanke på att det inte finns någon historia, någon demokratisk historia att bygga på heller. Inte före Sovjetunionens tid heller så att säga. Och ofta så är det en kritik av att vi här i väst vill applicera vår typ av demokrati på andra länder och gör dem inte exakt som det är hos oss, så tycker vi inte att de är riktiga demokratier eller de är inte riktigt bra liksom. Mm. Medan ryssarna, kanske en del av dem i alla fall, är nöjda med hur det fortlöper där och det är en tradition 1000 år bakåt av ett stolt Ryssland, Madrasha. Vad tror du? Liksom? Ja, nej, men det är nog ingen tvekan om att Putin har ganska starkt stöd av stor del av den ryska befolkningen. Det innebär ju inte att han är demokrat eller att det är ett demokratiskt system på något sätt i Ryssland. Så jag tror man måste skilja på majoritetens värderingar och uppfattningar och demokrati som politiskt system. Mm. Även en folkmajoritet kan ju vara benägen att rösta för en auktoritär regim. Men då blir det begreppet folkstyre, som då demokrati betyder, då uppfylls väl dess liksom villkor egentligen? Ja, fast utifrån de flesta demokratiuppfattningar så handlar det ju inte demokrati bara om majoritetsstyre, så att säga, att majoriteten ska bestämma, utan det måste ju också finnas någon form av minoritetsskydd och respekt för mänskliga rättigheter, politiska fri- och rättigheter och så vidare, som inte majoriteten kan rösta bort. Och det är därför man har den typen av författningar också i demokratiska politiska system som ska skydda den typen av viktiga grundläggande rättigheter från tillfälliga majoriteter. Och i Västeuropa har vi flerpartisystem. I USA så är det mer eller mindre två partier som regerar. I Kina så är det ett parti som regerar. Det verkar som att effektiviteten, USA liksom, de leder det ekonomiska tåget, Kina leder det ekonomiska tåget. Men när vi här famlar omkring lite i tillväxt och så i Europa och har gjorts under lång tid. Är det rent liksom framtiden för länder, hur ser det ut där? Kina, förr det var det avskytt, men nu så ser många liksom fördelar i sånt här system. Och USA, det är effektivt, det går att styra om skutan fort liksom. Men ändå EU går det långsammare. Ja, alltså det sättet att resonera som du gör nu i den här frågan, det är ju vanligt förekommande att man ställer effektivitet mot demokrativärden så att säga. Och menar att ska vi ha demokrati så blir det kanske mindre effektivt och vill vi ha effektivitet och ekonomisk utveckling och så, då får vi låta demokratin stå tillbaka. Jag är inte säker på att det finns den här inbyggda motsatsställningen, utan och mycket forskning visar väl det och mycket erfarenheter också att de länder som på olika sätt är mest effektiva när det gäller socioekonomisk utveckling är också de som är mest demokratiska. Mm. För det var lite det vi tittade på i din föreläsning idag. Hur det hänger ihop, ekonomisk tillväxt och demokratiseringsprocessen. Ja, just det. Hur hänger den ihop? Ja, det finns det olika bud om, och det jag talade om på föreläsningen var utifrån något som kallas moderniseringsteori, som har varit väldigt dominerande inom demokratiseringsforskningen, som är enkelt uttryckt hävdar att ju högre socioekonomisk utvecklingsnivå ett land har, desto troligare är det att det är en demokrati. Så att ekonomisk utveckling främjar demokrati. Sen går det ju alltid att hitta motexempel mot det. Det finns länder som har en väldigt hög ekonomisk utvecklingsnivå, som till exempel Singapore. Mm. Alltså Kina får ju räknas dit också kanske, som inte är demokratier. Men det
allmänna mönstret är ju ändå att det finns en sån korrelation, ett samband mellan hög demokratinivå så att säga och hög ekonomisk utvecklingsnivå. Men det innebär ju inte att vi kan vara säkra på att det är den höga ekonomiska utvecklingsnivån i sig som orsakar en demokratiseringsprocess. Mm. Nu när vi ska kolonisera nya världar, Elon Musk, kan vi ta oss till Mars. Vi ska bygga ett nytt samhälle där liksom, så att mänskligheten blir två planet. Finns på två planeter, så vår chans att överleva ökar lite. Hur ska man bygga det perfekta demokratiska samhället på Mars, tror du? Från scratch? Ja, det var inte någon lätt fråga. Men jag tror att det är viktigt att som statsvetare tänka på hur vi organiserar samhällen. Jag tror att det är en oerhört viktig fråga. För det är en sak att ha tekniska lösningar på olika samhällsproblem, och det är klart att det är jätteviktigt, det är en förutsättning också, men för att det ska fungera så måste vi ha ett politiskt fungerande samhälle, så att för att komma till rätta med de stora samhällsproblemen, de stora utmaningarna för mänsklighetens överlevnad så att säga, så räcker det inte med framsteg inom medicin och på olika tekniska områden och så, utan vi måste också förstå hur samhället fungerar. Växer vi som människor? Jag tänker som på Platons tid. Är vi nu? Har vi vuxit som människor, tror du? Om vi har vuxit som människor? Ja, blivit klokare, blivit mer altruistiska, blivit liksom, har jo, vi blivit men bättre? Alltså som en del av den akademiska världen och så är det klart att jag tror på kunskapsproduktionen och att det forskningen gör framsteg, absolut. Det är klart att mänsklighetens samlade vetande ökar ju hela tiden. Mm. Och det är väl extra viktigt i en tid nu av alternativa sanningar och fabricerade nyheter och så, att försöka att försvara forskning och vetenskap. Och din forskning nu, du har fått nya anslag och du är med i ett forskarteam som kommer att undersöka NGOs. Inte kanske NGOs i sig. Lite större organisationer. Ja, FN, precis. Internationella organisationer. Det är ett forskningsprogram om internationella organisationers legitimitet. Och tanken här är att, och utgångspunkten för den forskningen är att en ökad del av viktiga beslut i världen fattas kanske inte längre på statsnivå i enskilda stater, utan inom stora internationella organisationer, eller man kan kalla global governance institutioner. Och det är inom FN-systemet, det är typ internationella valutafonden, världshandelsorganisationen. Det finns en rad andra organisationer, både globalt och regionalt, som har fått utökat makt. Och för att de ska kunna fatta effektiva beslut så att säga, och vara effektiva i sin maktutövning, så krävs det att de uppfattas som legitima av viktiga aktörer, andra stater, företrädare för stater, men kanske också vanliga medborgare. Så det här med legitimitet är viktigt för alla som utövar makt. Men det är kanske speciellt viktigt för internationella organisationer. Det finns olika skäl för att vi lyder så att säga, att vi följer regler. Mm. Och ett skäl kan ju vara att vi vill undvika negativa sanktioner. Så kan det ju vara inom en stat så att säga, att bryter vi mot lagar så riskerar vi något straff. Mm. Men den makten har ju inte internationella organisationer. Och ett annat sätt, eller en annan orsak till att vi följer regler, kan vara att vi tror att vi vinner på det själva. Att vi har ett eget intresse av det.
Men det kanske inte heller det är avgörande här för internationella organisationers maktutövning. Utan de är väldigt beroende av att uppfattas som legitima. Och inom olika internationella organisationer arbetar man väldigt mycket med att stärka den egna organisationens legitimitet. Man gör olika uttalanden och agerar på olika sätt för att olika som man bedömer som viktiga aktörer ska uppfatta organisationen som legitim. Samtidigt som det då finns andra aktörer som vill försöka att delegitimera organisationen. Vi har sett många protester mot organisationer som EU, som Världsbanken, Internationella valutafonden och liknande. Om du skulle starta en ny internationell organisation, vad är det som saknas? Du som har insikter och utsikter på den globala arenan. Vad skulle du vilja liksom tillföra? Ett nytt Greenpeace för demokrati, eller finns det någonting som behövs, tror du? Man kan säga ett område där det i stor utsträckning saknas internationellt samarbete är migrationsfrågorna. Där skulle det behövas mycket starkare governance-arrangemang, så att säga. Mm. Gemensam styrning, gemensam politik. Och din egen resa, den började i Laholm. Ja, det gjorde den. Jag är född och uppväxt i Laholm. Din pappa var målare. Ja, det stämmer. Så jag kommer inte från någon akademisk bakgrund överhuvudtaget. Det är lite av en klassresa. Ja, det är det ju absolut. Jag har inte... Jag är den första i min släkt som överhuvudtaget läste på universitet. Jag hade en kusin vars man hade studerat i Lund. Är du duktig på att måla? Har du ärvt det av din pappa? Eller? Nej, det kan jag inte säga. Som 15-åring provade jag på att vara målare några veckor. Men det var inte riktigt min grej. Nej. Vad kan du ge för råd till unga människor idag? Hur de ska ta sig in inom akademin när de ska bli statsvetare? Jag satt bredvid en tjej idag och frågade om hennes mål var att bli generalsekreterare på FN. Mm. Är det målsättningen? Vad är de magiska knepen? Ja, först och främst så tror jag att man ska, och det kan låta som lite enkel plattityd och så, men att man ska satsa på någonting som man verkligen är intresserad av. Och kanske inte tänka så mycket på vad andra säger kan vara nyttigt och gångbart för att få jobb, eller tänka så för mycket på vad kompisarna är intresserade av, utan verkligen känna efter själv, vad är det jag vill ägna mig åt? Och för jag tror att det är en förutsättning för att man ska bli bra på någonting. Att man verkligen känner att detta är någonting som jag brinner för och vill lära mig mer om. Så det är väl det första rådet. Sen andra är väl att det krävs hårt arbete också. Jag tror inte man kommer så långt bara på någon form av talang. Utan det tror jag gäller i alla sammanhang egentligen, att mer eller mindre att man behöver arbeta hårt också. Det tredje rådet, som delvis i så fall modifierar det här med hårt arbete, skulle vara att jag tror att man ska försöka och inte ha inställningen att man ska måste hela tiden vara världsbäst och komma fram med något otroligt nyskapande och hela tiden göra något excellent, så att säga, utan försöka hitta en ambitionsnivå där man faktiskt är nöjd med att göra ett good enough arbete. Mm. Att göra det tillräckligt bra. Det tror jag är nödvändigt, dels för att man inte ska bränna ut sig helt naturligtvis och kunna ha ett liv utanför studier och akademiskt arbete och forskningsarbete, men också för att risken är jättestor annars att man inte lämnar ifrån sig någonting för man är inte nöjd. Och det, tyvärr så ser man ju exempel bland forskarstuderande och studerande överhuvudtaget som har så höga krav på sig själv att prestera bra att de helt enkelt inte blir klara och lämnar ifrån sig någonting. Du har två doktorander som du handleder idag, varav den ena om demokratin i Chile inte verkar ha någon ände, det blir inte klart.
Ja, förhoppningsvis. Men ja. Det gäller att få kanter och få klart grejer. Liksom. Ja. Och det andra, det handlar om... till andra doktors avhandling om korruption. Ja, just det. Korruption i Ryssland och andra östeuropeiska länder. Det är ingen som har försökt muta dig som professor att flaska whisky mot några högskolepoäng? Nej, det har jag inte varit med om. Men det är sådant som förekommer i andra länder. Och vad kommer din doktorand fram till? Vad hon kommer fram till, det återstår väl att se. Men hon har gjort massor med väldigt spännande intervjuer med vanliga människor i Ryssland, Ukraina, Vitryssland. Och ställt frågor om vardagskorruption. Alltså hur de uppfattar deras erfarenheter av det, hur de uppfattar vilka värderingar de har kring frågor om informell ekonomi eller korruption så att säga. Informell ekonomi, det lät lite mjukare. Ja, det är... Men det är inte så effektivt, för liksom det bara går runt. Om man får lite mutor så måste man ge lite mutor och så pengarna bara snurrar runt liksom. Och så får man inte de där direktinvesteringarna från utlandet kanske. Mm. Som IKEA och andra som ska komma in på marknaden. Det är svårt när det är korruption. Det kan man säga, ja. Statsvetenskap då? Staten som begrepp, hur gammal är den? Vilken är första staten? Ja, stater bildades i samband med den västfaliska freden kan man säga. Sen har det ju funnits stadsstater tidigare. Man kan gå tillbaka till gamla Grekland med Aten och andra stadsstater naturligtvis. Men den moderna staten är ju en senare företeelse. Men statsvetare numera är ju inte egentligen bara intresserade av staten. Utan det här handlar ju om politik i en mycket bredare betydelse. Om maktrelationer i samhället i stort och inte bara statens institutioner. Så på engelska heter ju ämnet political science. Som är ju en mer rättvisande bild kanske av att man är intresserad av politik i stort. Och inte enbart staten. Även om staten är viktig också. Och varför är det så svårt att hålla den här pole position om man ser... Som Grekland då, där föddes demokratin, första staten kanske. Och nu så är de inte jätterika längre. Och länder som exempelvis då Holland som har haft hela Indonesien liksom. Och Storbritannien som hade hela Indien och land efter land som har haft kolonier och kunnat berika sig. De tillhör inte heller de här ledande. Varför romarriket försvann liksom? Varför är det så svårt att hålla? Ja, det är väl egentligen en fråga för historiker kanske och så, men det är väl ganska naturligt att makten är inte konstant så att säga. Det sker alltid förändringar. Historien är ett maratonlopp med olika etappvinnare. Ja, det kan man kanske säga. Var tror du framtiden ligger då? Vilken region ser du som det framtida liksom, stormaktsdeltat i världen? Det beror på om vi talar om ekonomiska stormakter. Kan ta demokrati och ekonomi. Ja. När vi har ju en stark ekonomisk utveckling och har haft en lång tid i stora delar av Asien. Också vissa afrikanska länder måste man framhålla. Så det är inte så att Afrika bara är fattigdom och så. När det gäller demokratiutveckling så ser vi ju nu närmast en viss tillbakagång för demokrati i Europa som är demokratins kärnländer så att säga. Med demokratiska bakslag i länder som Ungern och Polen. Vi har USA med en väldigt tveksam utveckling. Vi har väl egentligen färre positiva exempel under de senaste åren i alla fall på demokratisk utveckling. Det fanns väldigt stora förhoppningar knutna till den arabiska våren, att säga, med
de här folkliga demonstrationerna mot auktoritära regimer i Mellanöstern. Var ser vi gryningsljusen? Var är liksom optimismen i demokratifrågan? Ja, men optimismen är väl ändå att det finns en stark folklig opinion och mobilisering för demokrati i många olika delar av världen. Och jag tycker att det man kan ta med sig från det här med den så kallade arabiska våren är ju ändå det här starka folkliga mobiliseringen för demokrati. Och på sikt så kan det leda till reella förändringar, även om det har varit en tillbakagång nu i egentligen alla länderna utom Tunisien. Det är en spännande värld som ligger framför oss. Ett okänt hav som det du får utforska. Kan man säga. Och det är en kikare och spännande lantana att utforska som statsvetare. Ja. Hjärtligt tack. Ja. Lycka till i din forskning, framtida gärning. Tack så mycket. Och med din sjätte eller femte bok. Okej, okay. Tackar. Tack. Tack.